Jag är arg. Jag tänker inte springa och snygla efter någon kille. Det är inte min stil hemma i Sverige. Jag jagar inte killar. De kan dra åt helvete. Alltså nu när jag tänkt på det här i några dagar. Felix har gett mig en dejt som blev avbruten. Vad har jag gjort efter det då? Ingenting. Och jag har gått runt och bara, åh Felix. Och så har vi Simon som har bara, Emmy, snälla bjuder mig på dejtar. Dejter. Nu är jag arg. Ja, när vi stod uppradade, han hoppade över mig. Han kollade på alla så här, rutsch, och så kom det till mig. Han hoppade över mig för att kolla över mig. Så jag känner så här, fuck. Fula ansikten, känner jag. Och jag känner typ att jag vill så här, bara för att trycka det i Felix ansikte vill jag ta emot enbart ros av Simon. Helt rätt. Ja. Nej.